Jag håller på, välkommen till en ny video till Labino TV, Rations TV. Jag hoppas ni mår bra idag folket, för mig är det fett bra folket. Idag så är det så att vi har nya rationer vi ska reagera på. Vi har ingen mindre än Antoines dundriga album som har släppts idag, det är fredag. Alltså ja folket, det är så många låtar jag kommer att reagera på, det är helt sjukt. Alltså inte just på den här videon, men så många låtar jag har fått in skickade att jag ska reagera på. Det är helt sjukt folket. Så jag börjar med Antoine först, innan ni bombar mig med de andra låtarna. Jag kommer börja först med Antoine. Vi ska reagera på Antoines album som har släppts ikväll. Det är fredag nu idag. Wow 2. Jag tror han har släppt 7 tracks. Vi räknar inte med Marbella då, för att den har vi reagerat på. Vi kommer reagera till de som är nya. Helt nya, inte gamla. Så vi ska reagera på hans album. Jag har sett att det går riktigt bra för han. Jag ska inte ljuga. Det går riktigt bra för killen. Han jag vet inte vart han ligger just nu, men alltså jag har hört att det går riktigt bra för honom. Så vi ska köra direkt in i hans album och reagera på den. Glöm inte visa kärlek till mig som reagerar på hans album. Och verkligen göra support. Så gå in och följ mig nu på kanalen. In och prenumerera, in och likea och sånt. Och följ mina sociala medier, kommer länka i beskrivningen som ni kan se. Vi kör direkt in i albumet som vi ska reagera på Antoine. Jag får lyssna på hans album. Jag minns den förra han släppte, vad var det? Det måste vara Layla's World. Den var riktigt sjuk. Den var riktigt sjuk. Nu vi får se den här. Jag hoppas också på en fet. Vi får se. Vi kör direkt in. Första tracket, Heartbreaker. Okej, alltså man hör på beatet att det här kommer vara något annorlunda han kommer lägga. Hon är en star. Hon har typ allting jag vill ha. Hon är för fin, hon är för bra. Hon rör sig smart, hon är som jag. Jag vet hon kan bli min, but I don't wanna break her heart. Killen snackar om någon guzz eller något, jag vet inte vad, men alltså själva beatet låter helt annorlunda. Jag ska inte ljuga. Jag råkar göra henne för svag. Jag vill bara göra henne glad. Hon sa hon älskar mig idag. Jag ville säga samma sak, but I don't wanna break her heart. Varje grund utan något tak. Hon fällde en tår, hon grät med ett hav. If I told you I love you, det var inte jag. I'm just a lost soul. Sex med dig, det är som en drog för mig. Alltså jag vet inte vad jag ska säga. Det här låter helt annat. Jag ska inte ljuga. Det här alltså, jag har inte hört det här av Antoine innan. Jag ska inte ljuga. Jag har aldrig hört det här av Antoine innan. Det blir någonting nytt. Jag svär. Darling, jag kan göra mål för dig. Hon säger hon blir bara våt för mig. Jag går så jag blir bara hård för dig. I'm a gangster, I don't do love. Jag är kär i mitt liv, I'm a thug. Det är jag och min gun, är du trög? Jag har japp med boysen en bög. Det är för mörkt för den ingen. Hon är för lugn så jag tänker. Hon är för bra för att vara här. Hon är för dum och för enkel. Du borde gått när du fick chansen. Nu du måste dansa dansen. Dance with a devil. Hon är en star. Hon har typ allting jag vill ha. Hon är för fin, hon är för bra. Han snackar om en guzz i den här låten. Jag hoppas inte hela hans album handlar om guzzar. Jag hoppas inte, snälla. För jag vet att Antoine verkligen är bra på kärlekslåtar, men om det blir för mycket sånt, jag vet inte. Jag gillar mer, du vet, när man har blandat olika. Det får finnas någon kärlekslåt, men inte överdrivet. Om det är en hel album med kärlekslåtar, jag vet inte alltså. Men vi får se. Hon rör sig smart, hon är som jag. Jag vet hon kan bli min, but I don't wanna break her heart.
som en sak, but I don't wanna break up. Varje grund utan något tak. Hon fällde en tår, hon grät med ett hav. If I told you I love you, det var inte jag. I'm just a lost soul. Alltså, okej. Vad ska jag säga om första tracket? Första tracket, den var helt okej. Alltså det var inte just min stil av Anton. Jag lovar dig, jag har aldrig hört sånt här av Anton innan. Absolut inte. Men det var inte heller den bästa låten han har släppt. Det finns många mer. Vi är bara på första tracket, nu är det nummer 2. Så vi kör direkt på nummer 2, 5 AM. Vi får se. Vi får se vad det här handlar om. Jag ber bara att han switchar tema. Inte om någon guzz. Lite så. Förstår ni? Det får inte vara för mycket sånt. Annars det... Jag förstår vad jag menar. Det blir inte den. Alltså, vad hittar Anton de här beatsen ifrån? Jag undrar. Han har gått in på de här, ni vet de här low-fi beats och sånt. Ni vet den här stilen. Vad alltså. Det är helt så, helt annorlunda. Anton, vad har hänt? Röker mig hög, flyger som vanligt. I ett rum fullt av rök, där tankar blir farlig. Ännu en död, en till begravning. Jag vill aldrig komma ner på jorden igen. Mina bröder får inte komma hem. Jag var där demonen försöker hålla en. Men kan tänka, hoppas jag kan somna sen. Akta dig för kärlek, det är för trollaren. De pekar på mig, kolla vem. När jag la mig den var... Okej, den här låten är faktiskt ändå helt okej. Jag trodde han skulle också lägga sådär kärleks, men jag tycker den här har lyrik. Alltså han verkligen lägger lyrik. Han berättar om hans vänner. Han berättar om, ja, alltså det finns en röd tråd i den, kan man väl säga. Han har en bra lyrik i den, han börjar bra. Vi får se om man gör det också, man avslutar den fett. Klockan 5. Ingen trodde man fick chocka dem. Dock att det fattar hur många plags jag hunnit plocka hem. Hon vill veta hur vi är lika. Vi båda döda mamacita. Du med din blick, jag med min Nina. Oh my god, vilken skönhet från Afrika. Jag la ringen på min Glock. Du dör om du försöker sätta stopp på mig. Mitt hjärta frös, jag blödde blått. Får mig inte släppa några skott på det. Röker mig hög, flyger som vanligt. I ett rum fullt av rök, där tankar blir farlig. Jag gillar de här effekterna han lägger på sina låtar. Det låter också riktigt fett, jag ska inte ljuga. Det här ekot, det här, förstår ni vad jag menar? Det märks att Anton har lagt jobb på det här alltså. Jag tror han har jobbat från förra året med det här projektet. Jag minns han tejsade en gång förra året. Jag minns inte, men det måste ha varit på Insta då. Om Mo 2. Jag tror det. Så killen måste ha jobbat alltså väldigt länge på de här låtarna alltså. Minst 1 år han har lagt tid på det projektet. Fattar folket hur mycket det är bakom en sån här process. Du måste ge pengar till de som har producerat. Du måste dela med hälften av kakan till de som har gjort det här projektet till dig. Förstår ni hur mycket det är att göra ett sånt här grej? Till exempel ett album. Om du är stor artist, du måste gå igenom hel process. Riktigt mycket. Tror inte det är bara lätt. Skicka ut ett album. Du måste betala också de som har gjort allt bakom det. Så jag är big credit till Anton alltså. Det är sjukt. Ännu en död, en till begravning.
du vill spricka framför mig. Men samtidigt, jag vill bara softa till mig. Ta med någon brud någonstans. Kanske skaffa barn, jag vet inte. Eller vill jag ens skaffa barn? Folk frågar mig alltid, vad är meningen med livet ens? Jag brukar fråga, vad är meningen med döden? Är du Delhi eller Delhi? Jag går av ett plan för att hoppa på en helg. Hon kunde få det och hon gick till Nelly. Det slutade aldrig ringa på min telly. Mannen, fuck min telefon. Du förtjänar mer än så. När jag såg din dom jag kunde knappt förstå. Men jag vet det är så det går. Man lever som man tål. Vi tar straff som vi gjorde utav stål. Free the gang man. Hon vill veta hur vi är lika. Vi båda döda mamacita. Du med din blick, jag med min Nina. Oh my god, vilken skönhet från Afrika. Jag la ringen på min Glock. Du dör om du försöker sätta stopp på mig. Mitt hjärta frös, jag blödde blått. Får mig inte släppa några skott på dig. Röker mig hög, flyger som vanligt. I ett rum fullt av rök, där tankar blir farlig. Ännu en död, en till begravning. Jag vill aldrig komma ner på jorden igen. Väldigt mycket känslor. Okej, det var reaktion till den. Ey, nu har vi någon annan låt som heter Innan musiken. Men jag ska ta den där låten, förra tracket 5 AM, okej det var sjuk. Det var riktigt sjuk. Jag tycker han kommer in med känslor. Ärligt talat, killen hade känslor i den låten. Det var inte just om en brud. Det var mer så, det handlade om hans grabbar först. När han bytte om sin... jag vet inte om jag ska förklara det. Jag är ingen psykolog eller något, men ni förstår vad jag menar. Han bytte ämne. Fattar ni vad jag menar? Bra att ta som ett liv. Om sin, kanske sin hälsa, jag vet inte vad, men något sånt. Det var en bra kortfattning. Så i alla fall, nu har vi en annan låt som heter Innan musiken av Antoine. Så vi får ta det och reagera på den. Vi kör direkt in. Jag borde veta mer. Jag blir alltid någon annan här där ingen ser. Mina fiender, de hade aldrig lagt i ben. För de vet Antoine hade lagt dem flera meter ner. Vi lär oss flyktvägar, snurra på en skoter på natten. Det här påminner lite om den låten, vad heter den? 724. Den här delen då av låten. Den är lik den där 724 han släppte. Vi litar knappt på krypterade chatter. Det är lika lätt att spilla blod som vatten. Här man meckar upp på halsen hela flaren innan samvetet hinner i fatten. Förlängd Mac på Gilera, spraya fejan fuck bena. När man ser han ska inte gå identifiera varannan dum prick. Säkert klart att han prickar. Lämna plats i magasinet, hoppas inte den klickar. Aina plåtar oss, läck vi håller käften om de frågar oss. De buggar våra lurar, klart vi kodar oss. There ain't no such things as halfway crooks. Vi kör hela vägen här, även om det plågar oss. Du tycker I'm the goat nu, det var på tiden. Mina vänner nämns på Flashback, mer än Jesus i Bibeln. Förlåt Gud, men jag är redo att spraya från bil. Mina vänner läs mer på Flashback än Jesus i Bibeln. Där la han bars. Ska jag inte? Det där var verkligen alltså. Det där var sjukt. Till bars. Det är helt... Antoine, jag ska veta, han skriver bra lyriker nu, alltså nu, om man jämför med innan. Som han var, jag tror det var Robbie. Lyssna på honom nu och lyssna han för länge sedan. Han hade kanske bra melodi, alltså flow och så, men inte såna här texter. Jag lovar er, nu hans texter är verkligen sjuka. 100 kassar innan vi släppte musiken. Du kunde följa med mig när jag sa till dig, men... Till exempel lägga en amatörrappare på de här låtarna. Det hade varit helt annat, jag lovar er. Lägg Zatay på sånt här. Tror du Zatay hade kunnat rappa sånt? Nej. Antoine, han har hittat sin stil. Du var aldrig det jag trodde var till mig, yeah. Jag mår bra till mig. Hon sa ta mig härifrån, jag sa vi drar till mig, yeah. Du kunde följa med mig när jag sa till dig, men du var aldrig det jag trodde var till mig, yeah. Jag mår bra till mig. Hon sa ta mig härifrån, jag sa vi drar till mig, yeah. Dubbla plattor på väggen.
festen. Här blir fängelset din enda semester. Det är bara de äkta som förstår den här texten. Jag agerar alltid innan jag tänker, nu när jag tänker efter. Shit. Gårdagens talanger är nu dömda för mord. Jag har bevisat flera gånger att jag håller mitt ord. Så om jag säger något är bäst du inte tar det som ett hot. För när kulor börjar flyga det är för sent för att vara klok. Jag har alltid varit samma grabb som jag var på gården. Inget läkedom är såren mannen, ingen förstår den. För där vi kommer från det handlar om principer och koder. Hur många dörrar du öppnat, hur många du lagt på borren. Jag ska inte ljuga, jag har också fått mitt hjärta gå i bit. Så jag litar bara på gunnen, I could never trust a bitch. Full på highway. Okej folket, vi fick avbryta där på grund av tekniska fel av avbryta av låten. Men det var riktigt fett. Innan musik, riktigt fett. Och nu har vi, tror jag det var nummer 4 är vi på, va? Det var lite fel, det blev lite fel med min sån inspelning när jag skulle spela in. På nummer 4, 100%. Wenna heter den, med Antoine, som vi ska reagera på. Så vi får se vad Norre levererar. Så vi kör direkt in. Hey. Jag känner på mig där kommer vara något fett, jag tror det. Fienden lider. Ser om man jag vevar ner utan att spraya från bilen. Okay. Jag kan inte prata om saker jag känner, det är därför jag skriver. Har alltid varit likadan sen jag var liten. Hon sa baby låt mig veta mer. Om du åker låt mig följa med. Hon är på mig, hon sa låt mig se. Hon vill bara dansa med demoner. Vi börjar dansa under månen. Alltså den här var ändå, den här hade ändå känsla alltså, jag ska inte ljuga. Känsla av Antoine. Han börjar rappa på sitt språk. Jag vet inte vilket språk, om det är arabiska eller syrianska. Jag vet inte vart Antoine är ifrån, men han börjar rappa på sitt eget språk. Ni hör på basen här, jag vet inte om jag kan ta tillbaka, så jag är rädd om det är copyright och sånt, jag kommer få klippa. Men jag säger att han börjar rappa på sitt eget språk där, riktigt fett. Det var riktigt fett kombo faktiskt. Ta det lugnt baby, softa. Hon tar bilder med min klocka. Free min bror, han fick 8. Jag har sett döda kroppar. Free Kalle och Kiko. Vi Pesci, Ray och De Niro. 55 du får en kilo. Så låt mig veta mer. Om du åker låt mig följa med. Hon är på mig, hon sa låt mig se. Hon vill bara dansa med demoner. Vi börjar dansa under månen. Alltså jag gillar det här när han blandar sitt språk med, alltså, med svenskan. Alltså, det här låter riktigt fett. Det är inte sån här, ni vet sån verkligen klassiska traditionell sån musik, ni vet, sån hemlandsmusik. Jag ska göra rätt till Antoine, han borde satsa på sånt också. Shit. Livet vi skålar. Kom med mig om du vågar. Jag har det baby, jag lovar. De tror att jag driver, men driva är inte min stil. 30 Kalle, jag är redo att spraya din bil. Okej, den här var ändå low-key fet. Okej, den var riktigt fet ändå faktiskt, jag ska inte ljuga. Nu har vi nummer 5, va?
Okej, vi är på nummer 5, Live and Learn. Som vi ska reagera på. Så vi kör direkt in. Lev och lär. Av Antoine. Okej. Ja mamma, jag tar hand om lillebror. 2 guns och en bandana. Det kan smälla där vi bor. Vi har mycket killes en favela. De vill låsa in oss som Mandela. De tror vi vill det här, vi vill bara leva. Vi hade gjort något annat om vi vetat att det skulle bli så här. Hon kunde fått mitt hjärta men hon ville ta min själ. Och de tror jag kan bli kär. De hade aldrig kunnat bära på de smärtorna vi bär. Men man lever och man lär. Man lever och man lär. Alltså, jag tycker den här är fet. Men alltså, Antons autotune är för mycket alltså. Han har riktigt mycket autotune i själva låtarna. Jag vill ha lite mer alltså. Det här jag ska säga än så länge av det här albumet, den låter ändå fet. Men det var inte den stilen, ni vet Antoine levererade. Vi säger Leilas World, det var mer sån, ni vet drill och olika slags sån. Här han levererar mer sån, hur ska jag säga, Lo-fi. Vet ni vad Lo-fi är? Ni kan gå in och söka det själva på YouTube, ni kommer få upp det, jag lovar er. Han levererar mer sånt. Men det är bra att han switchar den. Inget dåligt, det är bra att testa på något nytt. Liksom Einar är fast på samma spår. Han är fast på den här gatan, samma grej hela tiden. Rakt in ut. Men det är bra att han testar något nytt. Han är unik, han gör det han gör. Jag lovar, jag sätter på det här. Han hade kanske test. Förstår ni vad jag menar? Antoines stil. Boom, där har ni den. Och folk som säger Antoine och Haval. Haval är bra på sitt sätt. Antoine är bra på sitt sätt. Förstår ni? Jag kan ta ett exempel. Antoine är bra på att skriva kärlek om guzzar. Haval är unik på att skriva kanske om gatan. Om livet i gatan. Om miljön. Till exempel. Jag säger till er. Så jag fattar inte hur folk kan jämföra rappare och sånt. Alla är bra på sitt eget. Alla har sitt eget. Ingen människa är samma. Man lever och man lär och jag har lärt mig att aldrig lita på någon för när det blir svårt och kallt. Det är du mot världen, du får lita på att Gud är störst. Och jag har lärt mig om det hetta till man skjuter först. Din lilla hora, vem är du och säga något till oss? Jag kan få shunos gå och spraya från en fucking cross. För min bror han ville göra musik och lämna brott. Men om man varit på gatan en gång man är kvar för gott. Man lever och man lär. Man lever och man lär. Vad gör jag vaken? Jag var utan strap i stan, jag tänkte shit vad gör jag naken? De plockar mina bröder för en telefon. Jag minns det som igår, jag glömmer aldrig den där dagen. In love with my city, men alltid bara på låtsas. Vi har fler namn än Diri, hoppas ingen av oss torskar. Man är mina killis, bränner pengarna ni dockar. Jag betalar mycket tid för att kunna bära den här klockan. Man lever och man lär. Man lever och man lär. Okej, ja, vi skippar den här har vi reagerat på. Vad är vi på? Är vi på nummer 7, sen har vi nummer 8 också. Hey. Vad är detta alltså? Ska killen rappa eller inte?
Förblir jag, det tog ett tag. Jag hade ingenting, nu kolla på mig baby. Jag vill aldrig mer tillbaks. Mamma frågar hur jag mår, det bara bra. Jag sa till pappa, säg till mamma, jag tar hand om er idag. Men vad är meningen med livet? I'm still searching. Jag behöver mer än pengar cause I'm hurting. I'm still hurting. Hon är bara min om hon har börjat. Okej folket, det var reaktion till Antons album. Vi kunde ta med alla låtarna på grund av tekniska fel. För att min dator kunde inte ta ihop all material som jag filmade in. Men jag gjorde mitt bästa i alla fall till hans album. Glöm inte att gå in och checka den var riktigt fet. Sen så länge jag har hört de här låtarna, det låter väldigt fet. Men jag tycker han hade mycket sån här, ni vet, low-fi låtar. Gå in och sök på det, jag svär på gud ni kommer fatta vad jag menar. Men det var riktigt fet, albumet var bra, lyrikerna var feta, inget snack om saken, lyrikerna var riktigt sjuka. Alltså, jag tror inte ZE eller Einar har skrivit så här bra, alltså texter. Antons texter på det albumet, sjuka. Det här var det sjukaste albumet jag hört i svensk hiphop av texter. Texter han har skrivit. Inget snack om saken. Det handlar om livet, om gatan, om guzzarna, allt möjligt. Allt killen släpper om, allt möjligt han snackar om. Riktigt sjuk. Jag tycker ni borde gå in och kolla på den. Jag kommer länka den i beskrivningen om vi checkar den. Hoppas ni har kollat från början till slutet. Skriv vad ni vill se för nästa video. Så hörs vi i nästa video. Peace.